domarintervju. Är det Mikael Nord efter straffslaget där i första perioden? Är det Johan Magnusson som är med? Läget, Johan? Ja, det är bra, tack. Vi ska prata om den här utvisningen som inte blev någon utvisning. Det har ju väckt upp vissa känslor. Det kanske ni såg också under matchen. Cam Abbott var vansinnig. Och så har det varit snack efter matchen också, både med Abbott och Lund. Ni kollar på det här, Leon Bristedt går omkull i närkampen Linus Fröberg. Först tar ni en utvisning, upp med armen, avblåsning. Vad händer sen? Det som händer är att, som du säger, jag drar upp armen, ska rapportera utvisningen, och då kommer Leon Bristedt fram till mig och berättar att det är ingen utvisning. Han ramlar och skapar situationen själv. Därav är det en tekniskt felaktig utvisning, och då tar jag bort den. Så Leon Bristedt kommer alltså och berättar att han är anledningen till att han ramlar. Det är inte Fröbergs ben, det är ingen tripping alltså. Nej, precis. Hur ofta, Johan, händer det att en spelare kommer och säger på sånt sportmanship-mässigt sätt då? Det händer inte ofta, och vi vill verkligen passa på att hylla Leon för det. Det är som du säger, det är sportmanship på riktigt, riktigt hög nivå. En förebild, skulle jag vilja säga. Att komma fram i det läget av matchen, vara så ärlig, ge mig de förutsättningarna och sen kunna ta bort det för tekniskt felaktigt. Nej, vi ska hylla honom för det. Det är stort. När du ser bilderna igen, Johan, tycker du att det är en filmning eller tycker du att det är en utvisning? Handen på hjärtat nu. Nej, men bortsett från vad Leon har sagt. Nej, när jag kollar på situationen så upplever jag den ungefär som jag gör på isen. Men jag förstår vad han menar, att han sätter i en skridsko och ramlar och att det inte är en situation som ska med. Det tycker jag inte. Jag tycker att det är, precis som Leon säger, det är rätt och det är han vi ska hylla. Cam blir ju väldigt arg när du åker fram till honom. Jag inbillar mig att du berättar för honom vad Leon Bristedt har sagt. Jag försökte göra det. Det var en pressad situation för honom och svårt att ta in den informationen. Men ja, man får förståelse för vissa saker ibland i det läget av matchen. Så kan det vara känsligt. Jag försökte förklara, men gick kanske mindre bra den gången. Nej, men det gick bra att förklara nu, Johan. Vi tackar och bockar för det. Och tack. Så gör vi väl tummen upp till Leon Bristedt då, som sa att han orsakade det där själv. Mycket bra. Tack för ikväll. Tack.